Nu ska vi få träffa två folkkära skådespelare som återigen står på samma scen. Det är Marianne Mörk och Claes Malmberg. 1700-talskomedin Jeppe på berget har moderniserats och nya låtar har skrivits. Det är ju en mörk musikal, men som ändå som har fått en rejäl förvandling, och ni bringar lite ljus och humor till detta. God morgon. God morgon. God morgon. Ja. Hur mår ni? Jag såg att ni satt och pratade. Och med oss lite. Ja. Jag berättade om min son bland annat, fråga Marianne om, och sen så skulle jag fråga precis exakt var hon bodde i Malmö. Så kom du precis. Så ja, att, förlåt. Nej, det gör ingenting. Absolut inte. Så vi hade ett vanligt samtal bara, men det är lugnt. Ja. Men nu tänkte vi prata lite om Jeppe på berget, om det går bra. Det tycker jag låter utmärkt. Ja. För den som inte levde på 1700-talet, skulle ni kunna berätta vad den här musikalen handlar om? Ja, den handlar om Jeppe på berget och hans fru Nille. Så jag spelar Jeppe och så spelar Marianne Nille. Jaså? Ja, så har vi tänkt göra. Vi är fortfarande låsta i de könsrollerna i denna säsongen. Vi kanske ändrar det. Vi vet inte, det kanske ändras. Och som lever alltså som vad ska man säga, daglönare, alltså de har väl arrende sådär på alltså de äger ut sin egen gård, utan de arrenderar, och det är en stor baron som äger allting som är runt om dem. Så det handlar om människor som är fattiga, utsatta och har det jobbigt. Och sen så, och Jeppe super, det är ju liksom det som är det klassiska. Alla vet att alla säger Jeppe super, men ingen frågar varför. Det är ju liksom en sån här klassisk. Det är nästan som att vara eller inte vara i Hamlet. Det är liksom en sån här klassisk replik från Jeppe på berget. Och sen så handlar det om att man helt enkelt, att Jeppe, man lurar Jeppe att han är en baron. När han super till och blir full. Och sen så överklassen lurar honom. Och sen handlar det om en människa, när en människa får makt, hur makt kan korrumpera, hur makt kan göra dig liksom galen. Alltså en vanlig människa eller en person som plötsligt får en position i samhället, hur man hanterar det. Så vidare. Men det är ju en komedi i grunden, så att jag menar, det finns ju ett mörkt stråk i det, men det är ju en komedi. Det är klart det finns ett mörkt stråk ja, i det. Ja, det är klart. Det var roligt. Men Claes, du har ju fått frågan tidigare och sagt, nej, men gud, den där kommer jag inte vara med, den är ju tråkig. Men nu har du varit med i manus och skrivit om det lite så att den ska bli roligare. Tycker ni att ni har lyckats med det nu? Ja, det vet man ju inte. Vi har inte börjat repetera än. Alltså, när jag säger det, jag tycker alla de här gamla komedierna måste man ju liksom på något sätt hitta ett tilltal i så att det fungerar för vår tid. Det är så det är, så att det är inte så att vi flyttar den i tid eller så, men däremot sättet vi gör det på, sätt och humor och tempo och allting sånt där är ju annorlunda idag än vad det var när den skrevs, eller till och med bara för 25-30 år sedan. Så att säga. Så sen är den är ju en musikal. Ja. Och så tragiska musikaler finns väl inte, så man måste väl lätta upp det lite. Ja, nej, precis. Nej, det är väldigt vacker musik i den. Alltså, fantastiskt fin musik i skriven. Och så finns det ju ett ställe i slutet där lyckan blir liksom... Ja, vi får ju varandra. Ja, vi får varandra. Ja, absolut. Men sen ska det ju bli väldigt roligt och... sopa kvasten på dig och slänga stekpannan i huvudet. Det är nedrat. Nu har jag inte läst det. Det var därför du tackade jag. Ja. Vi har jobbat. Vi hade ju väldigt roligt. Vi gjorde ju Charlies tant ihop. Så hade det fruktansvärt roligt. Alltså. Så att vi gör det ju mest för att vi tycker om att jobba med varandra. Att vi har roligt ihop och så vidare. Så egentligen hade det inte spelat så jävla stor roll vilken pjäs vi hade spelat. Om jag ska vara ärlig. Så att det kommer ju hända grejer i den här frågan. Det kan jag tänka mig. Det var väl någon som sa att det är som ett mentalt Liseberg. Vad är det som gör att ni trivs så bra med varandra? Nej, men det finns ju den där när vi satt i och gjorde Charlies tant och Claes var inne och vi skulle sitta och lyssna på, han skulle sjunga en sång, och det tog ju 25 minuter innan sjöng sången. För då plötsligt var han i Tingstadstunneln och då föddes han, och då kom alla med myrten och sånt till honom, så han var ett speciellt barn. Och så han var ju tvungen hemma i stallet och se till korna, och de fick gå på agility. Och jag hade ju sån där fjällboa, och den höll jag på att äta upp. För jag visste inte vad stickrepliken var, och jag försökte titta på de andra medspelarna då. Vad är det vi ska gå in någonstans? Man vet liksom inte vad du är. Och det är det som är så fantastiskt. För då går hjärtat så här och så blir det spännande. Ja, men man måste hitta den där nerven som gör att...
Ja, alltså i olika pjäser. Det var ju en pjäs där det fanns utrymme för improvisation och vi kunde ju ha lite roligt tillsammans och så vidare. Mm. Sen finns det ju andra pjäser där det inte, där det liksom skulle förstöra pjäsen, så man måste ju vara lite aktsam med det. Men Jeppe på berget är ju typiskt en sån pjäs där det finns tillfällen där du kan, både jag och Marianne kan blomma ut och göra lite vad vi, ja, vad vi vill. Så det viktiga är ju att du håller dig till den situationen och den berättelse du är på något sätt, så att man förstår det, så att man inte bara bluddrar på i största allmänhet, mm, utan att det ändå finns någon form av, det behöver inte finnas någon logik, men det måste finnas något driv. Ja, så alltså, regissören sitter där och drar sitt hår. Vad håller de på med? Nej, precis. Ja. Så att det är liksom, men det finns i denna också. Så att, jag menar, detta är ju en komedi. Det är ju liksom en rolig pjäs, så att säga. Det är ju väldigt många människor som säger att det inte är roligt om det inte finns något allvar i botten. Och så är det ju givetvis. Alltså, man skojar ofta om allvarliga saker. Men det som den här föreställningen, den yttersta liksom idén med föreställningen är ju att det är en komedi. Och är det komedi så är det ju liksom givet att folk ska skratta. Ja. Så har man ju misslyckats. Ja, det har ni faktiskt gjort då. Ja, det har vi gjort då faktiskt. Men... det kommer bli så spännande! Men ni spelar då Jeppe och Nille. Jeppe som då är alkoholiserad och ja, du... gör allt för honom och är verkligen medberoende till hans missbruk. Ja. Och det är ju två roller där ni faktiskt kan hitta likheter från er egen historia. Du har ju berättat om hur du var medberoende till en av dina män. Ja. Vad spelar det för roll att man kan hitta de där beröringspunkterna hos sin karaktär? Det är, för mig är det fantastiskt att få ha gått igenom det här nu. Jag var ju så långt ner som på botten. Men, och sen få använda det här. Jag kan ju alla grejerna. Om han gör så kan jag läsa av. Då tittar man på flaskan och då han är helt i vatten. Jag tänkte, jag visste det! Mm. Och då liksom massa sådana saker. Mm. Sen får vi se. Det kanske slutar med att jag blir alkoholist och nu... Det är ingen som vet. Jag har ju inte ens börjat repetera än, så det kan mycket väl bli så. Och jag blir god templare och sjunger fina sådana nykterhetsvisor. Ja. Det vet man aldrig. Allt kan hända. Så, nej, men så är det. Man tar ju med sig, tror jag, allt i det här yrket, så tar man ju med sig de erfarenheter in som man kan göra och så vidare. Mm. Och jag menar, jag har ju haft beroendeproblem själv, så att det är klart att man kan använda sig av dem. Det vore ju dumt om man inte gjorde det. Så att säga. Och som du säger, det är klart att i botten på detta så ligger det ju en djup tragik. Alltså att leva tillsammans med människor som har missbruksproblem, att vara, som du säger, medberoende och allt detta, det är ju liksom en stor tragedi för hela familjer och för väldigt många människor. Så att det är klart att i pjäsen så finns det ju en enorm mörk klangbotten, så att säga, och så vidare. Mm. Och den måste man ju få med sig. Alltså det vore ju dumt att inte ta med den eftersom den finns där, och så vidare. Men i detta så finns det ju också, men jag tror att det kommer inte bli liksom sån där, alltså det är inte, man får akta sig så att man inte hamnar i någon slags fyllehumor, det vill säga att man liksom, vissa människor tycker det är roligt att se folk som är fulla, men det blir ju tjötigt efter 2 minuter, så att man får ta med sig hela historien. Men just med era erfarenheter, är det någonting som ni pratar om och hur ni kan lägga till dem till karaktärerna? Det kommer nog när vi börjar repetera. Nu har vi så mycket framför oss. Jag har väl 2 premiärer innan jag ska börja lära mig den här. Sveriges hetaste skådespelare. Ja, verkligen. Men jag vet att jag ringer ibland. Har du skrivit någon ny text till mig? Ja, det kommer bli bra som fan, vet du säga. Så jag vet ju inte vad han hittar på till mig. Ja, alltså nu vill jag säga så här. Jag skriver ju. Alltså, vi har ju en regissör som heter Stefan Metz som gör det stora arbetet. Så att säga. Jag sitter mest bara och tjötar och slänger ur mig idéer. Själva det metodiska arbetet, det sköter ju han och en kille som heter Stefan Liv, som också skriver, och en som är musikaliskt ansvarig som heter Bennett Fagerlund. Så att jag är ju inte liksom, jag är inte bra på att skriva, så det ägnar jag mig inte åt, utan jag kommer med lite idéer. Och sen så vi har träffats i Madrid till exempel, och det var mest för att jag skulle få åka till Madrid. Jag tänkte att då hänger jag på med här, så att säga. Så då kommer jag med några idéer, sen går jag ut och äter lunch och dricker vin, så får de skriva ner det på papper. Men Claes sa ju det, Sveriges hetaste skådespelare just nu, och det finns ju verkligen fog för det påståendet. Du nämnde själv dina pjäser som du har innan det här. Du gör succé i Bonusfamiljen. Det har kommit en ny dokumentär om det på film. Och även om vi har sett det länge så känns det kanske som att det är nu som du pikar. Ja, jag vet inte. Jag tycker det, de kunde väl ringt för 30 år sedan. Det hade varit mer krut. Men jag har alltid varit i farten. Och du vet, haft restaurang och sånt. Jag har alltid drivit på. Det har alltid varit projekt och...
jag gjorde ju hela Malmö Arena, rekryterade den då, så här. Så att, det, jag tycker det är underbart. Men det var därför, nu kommer jag på den frågan med varför jag samlar så mycket, ska inte prata om det nu. Men jag är ju samlare. Ja. Och det var för jag hade så fruktansvärt tråkigt efter jag trodde var Kinky Boots var slut i Malmö. Jaha. Då hade jag inget att göra. Då började jag samla. För det måste liksom vara någonting som håller upp, va? Men nu är det väldigt mycket. Nu samlar du på roller istället. Ja, ja. Men i den här dokumentären som hade premiär för ett tag sedan så får man ju se många sidor av dig. Hur tyckte du att det var själv att se dig på vita duken? Det är fruktansvärt. Jag tittar inte på... när bonusfamiljen kommer så är det skämskudde och så är det ner med snipen och så är det så. För jag kan, det som är här inne så ska man se det på duken sen. Det stämmer inte överens. Och så skäms jag och går på premiären. När andra ser att jag sitter och tittar på mig själv. Men fattar du inte? Jo, jag fattar vad du säger. Jag fattar. Det är ju det, va? Ja. Och, och så ställde de sig upp och applådera. Och jag trampade på henne, filmade Pernilla. Gå! Jag kan inte just folk. Gå! Nej, men du vet, jag är blyg för applåder. Mm. Men jag visste inte att det skulle bli en sån här stor dokumentär. Den går på bio. Jag tackar, jag ska se den. Jag har inte hunnit med det. Jag ska se den. Jag lovar. Jag skojar! Nej, men jag visste inte ens om att den gjorde på sen, så jag blev jätteglad. Ja, du visste inte ens om att den fanns. Jo, när jag läste om det i tidningen. Sen såg jag ett inslag i om det var Sydnytt eller något sånt där. Du är med överallt, Marianne, så att jag hinner inte och du gör så mycket. Men då hörde jag att det var det är klart att jag ska se den dokumentären. Äntligen en dokumentär som handlar om någonting som är viktigt. Nej, det är det tycker jag att den är, för att du lyfter också fram en sida av dig som det inte pratas om så mycket. Att du har valt ensamheten. Mm. Varför har du gjort det? I just att du vill inte ha någon sambo, du vill inte att någon kommer hem till ditt hem. Du har ingen soffa, för du vill inte ha besökare. Jag har ingen soffa. Och så har jag köpt två fåtöljer av operan utan botten i. Men de var för små för krinolinerna, så de sålde dem till mig. Men jag har svårt att komma ner också. Men du bjöd ju hem mig på lunch, men då sa du att vi kunde inte sitta. Vi var tvungna att ligga i sängen och äta. Ja, jag säger ju det. Ja. Då hoppar man upp i min säng. Och ligger och äter. Det är det gamla romarriket. Jag kommer gärna. Ja, nej, men där, den är ju stor. Men där får man krypa upp. Jag får ju stå på tårna och lägga knät på. Ja. Och så fem steg. Och sen kan jag välta på plats. Ja, men det är bra. Då kan jag välta på andra sidan. Det blir toppen. Två som välter där i insängen. Nej, men ensamheten är nog någonting som jag har med mig sedan jag var liten, tror jag. Jag har varit ensamt barn. Mina föräldrar var gamla redan då. Och ensam, inga syskon. Ensam överhuvudtaget. Jag var alltid den andra flickan på något sätt. Fick sitta i baksätet med killens kompis. När min kompis satte fram i honom så fick jag liksom vara med den andra kompisen då. Men det är ju självvalt, så jag hoppas att du trivs med det också. Nej, men jag har levt mitt liv och det var jättekul. Nu är det bara kattluckan som är öppen, som jag sagt. Den säga. Kommer in. Den kommer inte jag in. Nej. Vad roligt det var att ha er här. Jag önskar er lycka till med arbetet med Jeppe på berget. Ni är fantastiska.